Du måste våga vara den du är och inte den de vill att du ska vara. Du måste våga vara den du är. Hej på er och god morgon, hoppas allting är jättebra. Idag är det är onsdag idag, klockan är 9 och jag känner att jag ligger redan efter med den här dagen. Jag borde inte ha sovit i natt om jag ska hinna göra allting som jag ska göra idag. Imorgon så kommer min mamma, pappa och min lillebror hit och stannar ända till på söndag. Så att idag ska jag hinna spela in en video som ska upp imorgon faktiskt. Jag måste spela in den och redigera den. Och sen ska jag spela in den här vloggen och redigera den och lägga upp den på söndag så att jag slipper jobba överhuvudtaget när de kommer hit. Jag ska ta en hel ledig helg och det har jag inte gjort på väldigt länge. Så det ska bli skönt. Så att nu ska jag börja dagen med att spela in en beauty hack video. Och då ska jag bland annat använda det här kakaoet och testa att använda det som bronzer faktiskt. Och jag älskar att göra de här beauty hack videorna. Du vet, när jag testar olika beauty hacks. Så har ni tips på lite så här konstiga, annorlunda beauty hacks som ni har sett någon gång eller som ni vill att jag ska testa, tipsa mig om dem jättegärna bland kommentarerna. För jag börjar få lite ont om konstiga beauty hacks. Så nu håller jag på att samla ihop lite grejer till den här videon. Så att jag ska ha det här. Jag ska ha lim. Vad var det mer? Kallt vatten. Och inte nog med... Vänta, nu är jag så anfådd här. Jag har så dålig kondition. Inte nog med att jag ska spela in två videos och redigera två videos, vilket vanligtvis tar en hel dag, alltså typ 10 timmar, så ska jag också storstäda hela huset, inklusive mitt sminkrum. Det är totalt kaos här inne. Alltså... Vanligtvis så städar jag lite varenda dag, alltså varenda dag efter jag har jobbat. Men den senaste veckan har jag tänkt så här att jag ska ändå storstäda på onsdag, så att jag gör det då istället. Vilket jag ångrar jättemycket idag. Jag har verkligen inte tid att storstäda mitt sminkrum idag. Men jag måste göra det. Och det är jättemånga som har önskat en sån här makeup collection video. Det kommer en hel sån, alltså en video med bara mitt smink. Men jag tänkte att ni kan få lite mini förhandsvisning idag, tänkte jag. Så blir det lite roligare att se mig städa. Hej på er! Hoppas allting är jättebra! Idag... Videon är klar! Klockan är 11:30. Och jag har hållit på och spelat in i 2,5 timmar. Det är ganska skönt med de här beauty hack-videorna för att de tar inte så lång tid. Så nu ska jag sätta mig och redigera direkt så att den här videon hinner komma upp imorgon bitti, tänkte jag. Och redigera tar väl typ 2-3 timmar med allt efterarbete nu helt enkelt. Så att jag ska börja med det på en gång, tänkte jag. Och sen... Ja, det är jättemånga av er som undrar vilket program som jag redigerar videos i. Och jag har ju PC och använder ett program som heter Cyberlink Power Director 13. Och jag tycker att det är ett jättebra program. Förutom att de har lite, så här, lite effekter. Vet du, så här, i början när man startar en video så vill man ha lite så här, snygga effekter. Det finns inte så många sådana. Men det är ett bra program som jag kan rekommendera. Faktiskt. Jag ska göra en ny beauty hack video. Alltså det är att testa lite olika beauty hacks som ni har önskat att... ...testa så att beauty hacks förra gången och alla var grymt bra och det händer inte ofta. Så att har ni inte sett... I dagens första beauty hack så... Åh, jag fick ett jättesött pressutskick från Sephora. Kolla! Ser ni? Det är ägg. Och ett körsbär. Och en banan. Det här är, vad står det? Ett koreansk hudvårdsmärke. Tony Moly. Heter det så? En härlig kombination av lekfull design och naturligt innehåll. Aha! Titta! Det är en banan. Banana hand milk. Magic food banana. Alltså, jag tycker att den här med sig i väskan. Åh! Men gud, det luktar verkligen som någonting jag vet. Typ, det är någon banangodis. Åh, vad gott den luktar det. Vad är det här då? Blackhead Steam Balm.
lite gegga i. Och ett till ägg. Ägg på Tightening Cooling Pack. Det här körsbäret var ju supersött. Vad är det här för någonting då? Det luktar körsbär. Men jag tror att det här... Det ser ut att vara någon läpp... Alltså, det här luktar skitgott. Det här såg ut att vara någon läppbalsam. Nämen! Vad är det här? So Cool Eye Stick. En liten panda. Men vad är det här? Det här är ju någonting som PR-bolaget har lagt i och inte från hudvårdsmärket, tror jag. Vad är det här, hörni? Är det någon som vet vad det här är? Ska man äta det? Ska jag testa? Ska man äta det här? Oh, fy fan vad äckligt. Det smakar sjögräs. Det här är nog sjögräs. Jag tror att man ska äta det här. Jag hoppas att det var till för att äta. Nu är jag snart klar med första videon. Klockan är 1:15 och nu är lite småfix kvar. Typ lägga till lite text i videon. Kolla att man har gjort rätt. Och lägga in musik. Och jag sitter här och ska använda en låt som faktiskt är en av mina bästa kompisars pojkvänner. Eller sambo. Blivande man. Han heter Asche Flips. Och han, alltså, han gör skitbra musik. Gillar ni den här typen av musik så rekommenderar jag er verkligen att spana in hans. Jag länkar hans Spotify... Ja, jag länkar hans Spotify... Vad säger man? Hans Spotify-sida. Säger man så? Jag länkar hans musik under klippet och jag rekommenderar er verkligen att lyssna på de här låtarna. De är skitbra verkligen. Så att nu har jag fått tillåtelse av honom att använda dem lite i mina videos. Så jag kommer använda den nu i dagens video och sen så kommer jag använda den i den här vloggen. Så att det var den låten som ni hörde i början på den här videon och har hört lite grann i den här videon faktiskt. Grymt va? Ni som har följt mig de senaste 3 vloggarna vet att jättarna rymde för oss. För att vi hade så här fårnät och hålen i stängslet är för stora som kliver bara rakt ut. Och alltså nu kan de ju bara vara ute när vi är med, för annars rymmer de ju. De följer efter oss så länge vi är ute, men inte vi är med så sticker de. Så att nu har Oskar varit iväg och köpt hönsnät. Och i dem så är hålen mycket, mycket mindre. Så att förhoppningsvis så ska de inte kunna ta sig ut där heller. Men jätter är experter på att rymma, så det går nog ändå för dem. Men vi ska sätta upp det i alla fall på en liten bit av hagen som vi har inhägnat, eller om man säger. Så att de kan vara ute i alla fall en del. Tills de har blivit så stora att de inte kan rymma ur den stora hagen. För att vi har gjort ett jättestort område. Inhägnat område, men... Ja... Så nu ska vi sätta upp det här på ett område så att de kan gå in och ut som de vill. Går det bra? Vad fint det blir! Så att här inne bor de, där inne har jag visat er förut. Så att det här området, allt det här kommer vi hänga in. Så då kan de vara ute här så länge tills de har blivit så tjocka att de inte kan rymma. Oskar har lämnat blod ifall ni undrar varför han har bandage. Vilken hjälte du är. Jag rädde liv, ja. Hej gummorna! Oj, klappa! Och Greta också. Söt isar. Ska vi inte busa lite på den här då? Den här är rolig. Åh, oh, kul! En katt. Hej! Busfrön. Nu hörni,
Nu är det dags att ta tag i det här rummet. Alltså det är så stökigt. Klockan är redan 20:09. Eller 28. Jag förstår mig inte på den här klockan. Alltså jag fick en skitsnygg klocka av Oscar i... Ja, det var någon speciell dag. Men den är 28 va? Är den det? 19:41. Men gumman. Va? Vill du så gärna komma upp? Hade hållit våra skor men ingen är som tappat trona. Kriga och vi kämpa, hoppas och vi längta. Någon dag inshallah hoppas vindarna ska vända. Du måste våga vara den du är och inte den de vill att du ska vara. Du måste våga vara den du är. De vill slösa bort ditt liv, de vill slösa bort din tid. De vill aldrig se ditt drömma, de vill aldrig se dig fri. Yo, vi tittar upp mot stjärnorna, vi tittar upp i skyn. Mannen kastar allt det där, sprider vingarna och flyg. De vill sätta oss i kedjor, de vill snurra oss i loop. Se vad de har gjort med våra ljus. Yeah. Jag vägar upp allting så länge du bara tror. Så länge du har lagan inombords. Nu är jag klar med det här rummet. Det tog 1,5 timme och jag har liksom inte ens så här storstädat. Jag har städat väldigt ytligt. Det är som syns typ, för att om någon ska titta in här så ser det bra ut. Men det är inte bra egentligen. Alltså jag skulle verkligen behöva liksom städa i lådorna. Det är kaos i lådorna verkligen. Och i den här byrån som står här bakom. Jag tror att den heter Alex va? Från Ikea. Det är kaos. Alltså jag kan inte ens öppna lådorna. Oj, vad rasar det uppe på. Alltså det är så kaos i de här lådorna. De här behöver storstädas och lagas också tydligen. Här har vi lite produkter som jag nyligen har testat. Jag gjorde nyss ett samarbete med Got to Be, deras Made for Mess. Och här är det ett gäng primers. För att jag gjorde precis ett primer best i test. Alltså jag gjorde ett test på primers i min blogg. Där jag testade 11 primers. Och det här är typ alla de som jag hade med i det testet. Så att där har jag fortfarande de produkterna som ska ner i lådor. Den här hyllan är inte fin den heller. Här skulle jag behöva göra någonting snyggt. Och det här hörnet. Alltså, titta inte där. Här har jag produkter som jag fått hemskickade från PR-bolag och företag. Som jag inte har hunnit testa än. Och förmodligen inte kommer hinna testa. Alltså, ni ska veta att, och det här säger jag inte för att skryta, men YouTubers och bloggare får väldigt mycket produkter hemskickade. Och jag hinner knappt testa i alla fall en tiondel av allt som jag får hem. Och oftast så tipsar jag om saker som jag tycker är bra. Eller så testar jag saker som jag tror att ni skulle vara intresserade av att se. Så jag sållar ut jättemycket produkter. Så den lådan har jag faktiskt inte hunnit rensa igenom än. För jag brukar göra det typ så här en gång i månaden. Bara gå igenom saker som jag kanske kan tävla ut till er. Ge bort till vänner, ge bort till mamma. Alltså jag är så svettig. Klockan är 9:15 nu. Ett rum är städat. 5 rum och 2 toaletter återstår. Och jag måste verkligen snabbstäda nu som en idiot. Så som ni förstår så jag hinner inte vlogga mer idag. Så jag tänkte att jag skulle svara på dagens fråga innan vi säger hej då. Så jag sätter upp er här. Så där då. Då kör vi dagens fråga från Lotta Kruse. Funkade duschfiltret som du hade för att inte få så grönt eller blått hår? Och för er som har missat det så visade jag i en vlogg för några veckor sedan att jag köpte ett duschfilter som ska ta bort typ metaller och järn och grejer ifrån vattnet. För att när man bor i ett hus, ofta på landet med egen brunn, så finns det väldigt mycket av de här järnmetaller och grejsimojs i vattnet som gör att håret missfärgat. Jag har haft jätteproblem sen jag flyttade till huset som vi bor i nu. Alltså mitt hår blev grönt, det blev orange, det mörknade. Det gick inte att bleka för det var så mycket metaller i. Håret nästan rykte när jag färgade håret. Om ni såg min guldtuben, inför guldtuben-vlogg. Det vart kokhett. Och då köpte jag, efter ett tips från er, ett duschfilter som man skruvar fast på duschslangen. Och det här ska då filtrera vattnet. Och nu har jag testat den här i några veckor, kanske typ 3 veckor eller någonting sånt där. Först måste jag säga att jag tvättar inte mitt hår så ofta. Så jag har inte testat det här så mycket. Jag duschar mitt hår typ var 5:e dag. Men det har fungerat. Alltså som ni ser,
Mitt hår har fått en mycket kallare ton och det här har varit helt omöjligt sedan jag flyttat till det här huset. Alltså jag kan lägga upp en bild eller en videosnutt här på hur det såg ut när det var som värst. Alltså när jag hade bott i det här huset kanske typ 3-4 månader. Alltså ni ser hur gult det är jämfört mot nu. Nu har jag fått en mycket kallare ton. Håret mörknar kanske lite fortare fortfarande. Men det blir i alla fall inte grönt och det blir inte gult. Jag har aldrig haft problem med att håret skulle bli blått eller sådär av vattnet. Men det funkar. Och tillsammans med ett jättebra silvershampoo som jag har skaffat. Jag kan länka det under YouTube-klippet också om ni vill ha tips på silvershampoo. Men ja, vad jag tycker i alla fall så har det här duschfiltret verkligen fungerat. Jag hoppas att ni kan se skillnaden också. Gör ni det? Så att det kan jag verkligen tipsa om ni har samma problem. Ja. Det var allt för idag och glöm inte att ställa dagens fråga till nästa veckas vlogg. Tack för att ni tittade och glöm inte att tumma upp den här vloggen så blir jag jätteglad. Tack för att ni tittade. Hej då! De får aldrig någonsin glömma mig. Låt dem aldrig någonsin glömma dig.